1464 eller matte 2C, 1372. Okej. Okay. A och B är två platser belägna 600 km från varandra. En flygtur från A till B emot vind tar 2,5 timmar. Timme. Och Återresan i med vind tar bara 1,5 timme. Beräkna flygplanets airspeed fart genom den omkringliggande luften samt vindhastigheten. Så mot vind kan ge mig eh, en, en hint att det ska vara negativ, minus, eh, medvind, eller positiv, man, det, ja, plus. Det var den tanken som jag hade när jag läste den här. Och så tittar man på, jag skulle vilja att vi börjar först med hastigheten. Alltså bådas hastighet. Till exempel den här då. 600, det, tar, det tog så pass mycket därför det var mot vind. Så har vi 600 dividerat med 2,5 så får vi 400. Alltså kilometer i timmen blev det. Och den andra har vi 600 dividerat med 1,5 så får vi får vi. 600 dividerat med 1,5 så får vi tillsammans har vi Nej, det var 400 den. Det där var 400. Förlåt på den andra. Vi ska sätta bort den. kilometer i timmen. Därför pratar man om hastigheten, så vi måste omvandla allting i hastighet annars det blir det tokigt. Vad blir det den här då? 600 dividerat med 2,5. Det var 240. Det var inte meningen. Ja. 240. Nu vet jag. Kan jag kan skriva här nu att hastigheten med vind och mot vind. Jag, vill, jag kan inte använda. Flygplanen kanske det? Flygplan. Okay. Flygplan. Hastighet, hastighet minus eh, vinden. Hastighet, jag är lika med. Det tog så lång tid. 240. Och Flygplanshastigheten plus. I vindens hastighet, eh, vindhastigheten är 400. De hjälpte varandra. Och då har vi oh, ekvation 1 och 2. Och, och Det bästa vi kan göra här har vi redan minus och plus. Så har vi bara 2. F är lika med 640. Dvd med 2. Så har vi F är lika med 320 km i timmen. Det var flygplanens hastighet. Tar man då, man vid och det är bara skillnaden mellan eh, vindens hastighet är 400 Till exempel här 400 minus eh, flygplanens hastighet 320. Så har vi V är lika med 120 km i timmen. Så vill man skriva den, en riktig svar då, så har ni flygplanshastighet hastighet är lika med 320 och vindens hastighet är 120 Tillsammans fick de 400 men skillnaden så fick de 270 eh, km i timmen.